Eller, men ser du inte den heliga tavlan? Aha. Ser du inte, Janne? Detta är den ultimata bilden. Okej. Okay. Beskriv. Det är andligt. Den här bilden är liksom den bästa bilden i mina ögon. Mm. Och det handlar inte bara om att det är tre fåglar som står ungefär som något religiöst, utan det är någonting mer än bara fåglar och miljö. Detta är någonting mer. Och när man har nått det, då har man någonting lyft sig i håret, kan man säga. Och kan man lyckas med det någon gång som konstnär, då kan man skatta sig lycklig. Och det tycker jag att Lars har verkligen gjort här. Den här bilden är andlig, kan man säga. Och då kom jag hit till en av mina favoriter också, Bohusläns landskapsfågel, Strandskatorna. Och då tänkte jag fråga Bengt-Arne, det där var som sagt var treenheten, den var lite grann, den har en andlig stämning. Vad är det som skiljer de här i dina ögon? Det är väldigt, väldigt svårt att förklara. Vad är det jag, varför jag känner att den är andlig upphöjd, det är liksom snäppet ovanför vad den här är. Väldigt, väldigt, kanske bara det att det är jag som personligen känner så. Men kanske är det att den är så fullständigt avskalad. Har ingen bakgrund alls, mer än ett ljus och en färg. Några färger. Men Strandskatan, det är mera en miljö där strandskator går i. Ja. Men då måste jag passa på att berätta en sak om just Strandskatan, Lars Jonsson. Därför att vi tittade ju tidigare på boken Fåglar och ljus och hans jättestora utställning på Valmarsudde. Och när jag gick igenom den utställningen då, så slogs jag. Han hade jättemånga marina fåglar med. Och det fanns inte en bild på Strandskatan. Så när Lars Jonsson var här för ganska många år sedan på Källedagen, så jag tror inte ställa frågan, varför fanns det inte med någon strandskata? Det är ju ändå en karaktärsfågel på Gotland också. Och då avslöjar han det att strandskatan är jättesvår att måla. Därför att den har så lustiga proportioner. Det är så lätt att det blir fel, va? Och jag kan ju se här på de här bilderna då att de här fåglarna, de är inte målade i rak profil så, utan båda fåglarna vrider alltså huvudet lite grann mot Lars. För Lars, han sitter ju alltid i sin tubkikare och tittar och målar. Det berättar han också. Det tar ungefär mellan 6 och 8 sekunder från det att du har släppt ögat från tubkikaren som du har på dig för att sätta penseldragna eller skissen på blocket. Och det som händer då, det är att när de vrider lite grann, då blir näbben för kort, va? Och benen ser också väldigt korta ut. De är ju så ganska korta på strandskatan som var där. Men han sa det att den är förbaskat svår att det inte blir fel. Det är en fantastisk målning. Tror att det håller på att lätta där borta. Det har blåst ordentligt här. Vågorna ligger fortfarande kvar. Det gröna ljuset går igenom den
vågen som blir grön, som harmonerar då med ejderhannarnas gröna halsar. Och sen himlens rosa ton, det börjar lätta där borta, som harmonerar med ejderhannarnas bröst. Det här är stiligt marinmåleri och fågelmåleri. Och det som jag sa tidigare, det handlar inte om vad man målar utan hur man målar. Och det är samma sak, det här skulle kunna vara en marinmålning. Du, har du tänkt på en sak på den bilden där som jag tänkte på? Det var 13 hannar och 8 honor. Den här bilden är alltså målad i tiden när ejderstammen håller på att minska igen. Vi har ju haft en enorm stor ejderpopulation både i Östersjön och i Västerhavet. I början av 90-talet så började hända någonting. På många ställen så var det så att många honor drabbades av sjukdomar. Honorna är ju de som lägger äggen. Det är de som ligger 4 veckor och ruvar utan att äta. Det innebär att de måste vara riktigt preppade för att klara detta. Och de är inte det numera. Och det beror bland annat på då att blommusslorna håller på att försvinna. I Östersjön så är blommusslorna väldigt mycket mindre än här på västkusten. Och under senare tid har man också märkt att vikten på blommusslorna i Östersjön har halverats. Det innebär att honorna mäktar inte med att äta tillräckligt mycket för att förbereds av häckningen, och du får en utsatthet för infektion och sjukdomar och så. Och om vi hade åkt den här platsen idag eller till våren, så kanske det hade varit 13 hannar och 4 honor bara. Ja, det bästa kommer sist, har jag säga. I alla fall tycker ni är fågelskådare så. Och den här bilden hade Lars med sig hit då, och det var hans senaste produktion. Det är ju en oljemålning och den var inte ens torr, va? Så vi fick ju handskas lite extra försiktigt med den. Och det här är ju en väldigt vanlig syn på Gotland nu för tiden. Till och med så vanlig så att det irkas tjuvjakt på havsörnar och även kungsörnar som häckar på Gotland. Det är ju så här att de havsörnar, de sitter ofta så här. Egentligen ganska tråkiga fåglar. De kan sitta här så här, timme ut, en hel dag. Och i synnerhet om det inte blåser, därför att för dem så tar det så mycket energi att jobba med sina vingar, och det är vindstilla. Va? Utan de vill helst ha lite frisk vind. Då trivs de som bäst. Men här sitter de och spanar ett par. Och den här kopiöst kraftiga näbben, den lyser ju upp lite extra häftigt här. Sidljuset gör ju att det ligger på här. Kanske lite släpljus så. Och det blir lite skugga där. Och varför havsörnarna blir så vanliga nu? Ja, de håller ju på att utrotas. På grund av miljögifter framför allt. Men även då på grund av jakt. Och det tog ett bra tag innan de blev fridlysta. Och det som är roligt idag, det är ju då att ifrån det att sådana som då var fiskare, både sportfiskare och framförallt yrkesfiskare, de gillar inte örnarna, för de tog ju deras fisk. Och sen plötsligt så hände någonting här för kanske 20 år sedan, när den förhatliga storskarven eller ålekråkan då hade ökat i antal så väldigt mycket, och inte minst i Vänern. Och ifrån att det fanns 3000 par storskarvar då uppe i Vänern, så bara efter några år när havsörnarna etablerade sig, jag tror det finns närmare 40 par i Vänern plus en massa fåglar som inte är häckningsdugliga, de lärde sig det att storskarvens ungar, det var ju ett dukat bord, va? Därför att skarvarna försvarar inte sina ungar, utan där ligger de här stora feta ungarna i borna, och havsörnarna kunde bara liksom glida ner, plocka ena unga efter andra. Och nu är det hälften så många storskarvar kvar i Vänern. Och vad hände då? Jo, alla fiskare applåderade. Vi vill ha fler havsörnar. Hör ni hur det låter? Ego. Men den här får bli slutvinjetten.